Ja, hur väl känner ni till Uppsala då? Bättre än Jonte tror jag att jag känner till Uppsala. Jag tror att jag har bäst koll. Ja. Jonte har absolut sämst koll i alla ämnen. Ja, men det är upp till bevis här nu. Mm. Okej, fråga nummer ett. Uppsala är ju Sveriges fjärde största stad, men ungefär hur många invånare har Uppsala? Nej, kan inte du. Svarsalternativ A, cirka 230 000. B, cirka 250 000. C, cirka 270 000. Jag inte börjar svara. Vi drar det samtidigt. Jag vet ganska litet spann. Ja, verkligen. Jonte hade gissat på 100. Jag tror det kommer bli riktigt vem vet mest situation här. Ja. När Jonte säger B och så säger de C. Alltså, ja, jag måste säga. Jaha, om jag räknar ner då. Ja. Vänta, kan du säga dem en gång till? 230 000, 250 000 eller 270 000. Ja. Okej. Okay. 3, 2, 1. 230. Ah. Ja, vi alla svar då. Ja, rätt svar. Oj. Resten är på här. Vilket var det första namn som Uppsala hade? Fan, det här vet jag. Alternativ A, Västra Aros. Alternativ B, Östra Aros. Eller alternativ C, Norra Aros. Ja. Jag kan det. Jag har det. Kan du det? Ja, det kan. Vänta. Okej. Vad var B igen? Östra Aros. Okej. Aha. A, västra, B, östra, C, norra. Okej. Okay. Ja, 3, 2, 1, B. Ni får komma överens. Jag säger östra. Ja. Eller västra menar jag. Ja, han säger västra, vi sa östra. Vänta, nej det är fel, det är östra. Nej, jag tänkte att väst var, för väst är Göteborg och öst är ditåt. Nej, den här kartan kan inte ändra sig. Han har en poäng. Han är rätt ute. Ja. Okej, men ni har rätt svar. Ja, det är Östra Aros. Ja, men han har fortfarande fel. Jo, jag hade fel. Nej. Jag sa fel. Östra Aros är Västerås. Exakt, det var det jag menade. Exakt. Jag hade rätt också. 2-2. 2-2. 2-2. Man får inte ändra det när du hör vad vi sa. Man tänker rätt med sig. Herregud. Ett av landmärkena här i Uppsala är ju domkyrkan. Men vilket århundrade invigdes kyrkan? 1300-talet, 1400-talet eller 1500? Och så är det 13, 14 eller 15? Oj. Ja, jag har det. Facit. Du har det. Du har det också. Nej, jag har fast. Okej. En gissning. Ja, det är det. Det är en rysk gissning. Ja. Okej. Vad sa du? 13, 14, 15. Okej. 3, 2, 1. C. Fel. 1400-talet. Okej. Vad det jag tänkte säga. Men det är acceptabelt. Acceptabelt. Vår hemmaarena, studenternas, är ju äntligen färdigbyggd. Vad är publikkapaciteten här vid fotbollsmatcher? Viktigt, vid fotbollsmatcher. Är det 8000, 9000 eller 10000? Jag får komma med ett eget svar. Jag säger 11000. Jag säger det är ju helt fel. Okej. Vi ser på tre då. Jag har faktiskt kollat det här. Det är 11000. Svarar det du? Ja, nej. Det är helt omöjligt. Cirka. Ja. Titta, han blir nervös nu. Tänker för att se. Men jag gav ju det svaret där. Ja. Men va? Jag tror att det är A. Jag tror att det är 8 000. Jag säger 10 000. Jag säger också A bara för att... Ja, Samuel har rätt. 10 500, exakt. Alltså han har ett nytt svarsalternativ. Fast jag sa ju också 10 000. 2, 1, 2. Nej, alltså ni är så fucking kassa. Yes. Alltså. Jag ger er svaret och ni svarar ändå fel. Vi har ju Fyrisån som rinner här genom stan. Hur lång är Fyrisån? 60 km, 70 km eller 80 km? Inga cash. Ja, 60, 70, 80. Alltså, herregud. Ja, okej. Okay. Vi är, jag vet inte. Samuel är någon sorts å-expert nu då, men... Du vet okay. Säkert såklart. Tre, men å är ett expert. 2, 1, A. Fel. Så jag tar den. Det är helt okej för mig att jag hade fel på mängden kilometer. Det är jätteokej. Ja. Uppsala är ju en av Sveriges största studentstäder. Hur många personer studerar vid Uppsala universitet ungefär? Fan mycket. Är det A cirka 41 000, B cirka 45 000 eller C cirka 48 000? Det är ruskigt tajt nördfråga här. Då. Räknar man helårsstudenter då eller räknar man även enstaka registrerade terminer? Det är officiella siffror. Okej. Och så är det 41, 45, 48. Mm. Ja, det är jättetajt. Du har ju koll, eller? Det är ett snålt spann. Universitet har jag koll på, ja. Det ska ju vara svårt. Jag har ingen aning. Jag vet inte. Bara eftersom frågan är lagd lite så här studentstock. Jag har tänkt färdigt i alla fall. Ja, men jag är med. 3, 2, 1, C. Fel. 41 000. Ja. Oj, vänta. 3.
Två. Jag har två. Nej, du har ett. Nej? Jag hade 10 000 den här och första. Nej, du hade ju inte rätt på den andra. Vad menar du? Jag svarade ju det alternativet. Han räknar upp efteråt. Jag vill ha en liten redigerad scoreboard. Men jag leder i alla fall. Ja, det gör du. Okej. Apropå studentlivet då. Valborgsfirandet här i Uppsala är en ganska stor höjdpunkt. Ungefär hur många personer brukar vara med och fira Valborg i Uppsala? Är det A 50 000, B 100 000 eller C 150 000? Stort span. Roligt span. Jag tror att B eller C gillar då. Jag är väldigt jag är beredd att hålla med dig. Mm. Man gnuggar ju alltid mellanmjölk. Jag säger 100 000 redan. Ja, men okej då. 3, 2, 1. Vänta, lugn nu. Jag har redan sagt 100 000. Vill du, nu är det här frågan. Ska du fega dig? Nej, men alltså, jag tänker med tanke på att han har en poäng och jag har 3 så borde han ha fel. Så då säger jag 150. Oj! Okej, 3, 2, jag säger B då. 100 säger jag. Jag gillar hur du tänker. Det är C. 150. Kul! Du är bra på det. 2, 1. Jag har inte aldrig vunnit någonting förut. Nej, så det här kan bli kul. Jag vinner hela tiden. Ett annat landmärke här i Uppsala är ju Uppsala slott. Vilket århundrade blev det färdigbyggt? 1500-talet, 1600-talet eller 1700-talet? Ja, det vet jag. Jag som är jäkligt inne i arkitektur och sådär. Jag tror inte på, alltså, jag tror 15 eller 17, det är min magkänsla. Jag får ju starka 1600-talsvibbar. Ja, det får du. Jag tror att du är cyklar. Okej. Det kan ju vara sådär, du vet hur det buggar ibland. Sverige på 80-talet ser lite ut som USA på 70-talet typ, ibland. Så jag tänker, jag säger, ja men okej. Okay. Vilka var de? 15, 16 eller 1700. Okej, okay. Är vi nöjda? Ja, jag är nöjd. 2, 1, A. Rätt. Nice. Fan vad stark är det alltså. 3, 2. 6, 3, 3. Alltså. Uppsala är ju även en stad med ett rikt kulturliv. En känd barnbokserie utspelar sig bland annat här i staden. Det kan inte. A. Pelle Svanslös. B. Pippi Långstrump. Eller C. Böckerna om Sune. Det här måste ju vara jag vet vad det är. Lite uteslutningsmetod. Ja, det är det. Ja. Men Jonte, du har inte koll på någon av dem. Vad så du vet, jag kan säga till dig att det inte är Pippi Långstrump, kan jag säga till dig. Grekiska Pippi. Är det inte det på riktigt? Nej, jag säger till dig att det inte är Pippi. Men, okay. Är det inte det på riktigt nu, eller kommer ni säga B nu? Jag tror att det är Pippi. Ja, men kör Pippi du. Jonte säger Pippi. Vi säger... Ja, jag tror jag vet vad jag ska gissa på. Vad var alternativet? Pelle Svanslös, Pippi Långstrump eller Sune. Ja, men jag har det. Oj, vad osäker jag blev nu. Jag är men, jättesäker. Okej, okay. 3, 2, 1, A. Stämmer. Pelle Svanslös. Ja. Sista frågan då. Här ska ni nämna tre stadsdelar i Uppsala. Ja, och ni får inte välja stan. Jag är den enda som bor här. Jag kan. Boländerna. Vad heter det här? Fan heter ska vi hjälpas åt på det här? Men kan, nej, men vi kan skapa inte gå. Ska jag säga de tre sista? Vänta, vänta. Vad heter det? Gottsunda, menar någon? Och så tar vi chansen på att Storvreta ett område. Jag vet liksom inte vad som är. Du får ta tre andra liksom. Jag, det är lite det, jag vet inte liksom var gränsen går. Men om jag säger... Vad heter ditt område? Det håller jag på mig själv. Om jag säger Fyrislund, är det ett område? Ja. Det låter bra. Fyrislund tar vi. Luthagen. Det låter jättebra. Ni kör tillsammans och så kör jag ensam. Gränby tänkte jag också säga. Truna Backar. Oj. Som bor i Uppsala. Svartbäcken, Svartbäcken. Det är också ett område ja. Så. Okay. Stenhagen. Vi då till Lönna. Gränna kanske. Okay, vad heter det då? Löten är ett område. Men vi har ju smattat från frågan. Sävja. Vi har ju... I Lönna ett område. Ja, vi är uppe i 9-10 stycken. Klass. Lönna och fiska med vännerna. Vad är det för Fyrislund också? Fyrishov, är det också? Fyrishov. Fyrishov. Det är ett badställe. Okej. Ja, men vad är fotbollslaget som kommer ifrån? Gymnastikhall. Det är ett fotbollslag i IK Fyris, vet du de? Fyris, de är från Stenhagen. Stenhagen, okej. Okay. Fålhagen. Okej. Okay. Snyggt. Ja, nej, men det är vi nöjda med det. Ja, det är poäng. Vem var det som vann? Det får vi se när jag klippte ihop. Sluta. Fixa en liten. Ja, gud, det är så.